Tack Ulrika. Och det är inte bara våren som tar tid. Tiotusentals svenskar får sin skatteåterbäring försenad. De med digital brevlåda som godkände sin deklaration utan ändringar senast 28 mars skulle få återbäringen senast idag. Vilket många också fått, men runt 40 000 svenskar får vänta upp till en vecka till, meddelar Skatteverket. Ett tekniskt fel har nämligen gjort att kontouppgifter saknas trots att dessa anmälts i tid.